Vi har just skrivit på ett avtal. Det är på 2,2% avtalsvärde. 0,2% av det utgör avsättning till deltidspension. Avtalet löper över ett år och löper alltså ut den 31 mars 2017. Det är högre än vad vi ville, men det var samtidigt viktigt att få fred på arbetsmarknaden på vårt område. Och nu är det viktigt att det här märket som vi har satt, att det respekteras av andra fack- och arbetsgivarorganisationer så att vi kan stärka konkurrenskraften för industrin och skapa fler jobb här i Sverige.